kommer, vad var det du sa, episode 2? Ja, begin. Episode 2 begin. Precis. Vad ska vi... Ja, jag ska säga det när de har tryckt. Ja, det har börjat. Ja. Det handlar fortfarande om fasövergångar. Nu har jag lagt in några kristaller av ett ämne som heter jod. Kan ni beskriva det? Det ser ut som typ pulver. Medicin. Du vet, örter. Du vet, ja, är det för färg? En slags krydda. Det är samma färg som tennet. Jag lägger det. Eller fast lite som kol. Utom, lite som kol. Ja, eller typ något sånt stel. Som, ja. Som lite som blir lite grått. Kan man tända in? Man kan inte tända där på. Och så frågar om man kan tända igenom. Ja. Tända igenom? Alltså om den där liksom brinner bra. Alltså som kol. Den brinner inte så bra. Nej. Vi ska värma på den här och se vad som händer. Mm. Vad händer allra först? Vad såg ni allra först? Det blir dimma eller vad som helst. Imma, vad är imma för ämne? Vatten. Så det är vattenånga. Sen kan ni se något redan nu. Åh jäklar. Vad händer med de där kristallerna? De börjar glada. Åh jäklar, det blir grönt. Det blir lila. Det blir lila, det blir röd. Det ser som någon rök på. Smälter de? Ja. Flyter de ut? De flyter. De flyter. Det ser ut... Nej, nu försvinner de ju. Jo, men den där flyter lite grann där. Han gör inte det. Utan när den ligger där och är fast. Och så när jag värmer på den så går fast den direkt kokar, över. Ser ut som. Nu flyttar jag den här. Kommer jag på en sak som jag har glömt. Kan ni trycka på paus? Jag har glömt. Nej, jag...